Tittar på nästa aktie så har vi Absolicon Solar Collector. Och här ser vi att sedan förra våren så har vi fått nya lägre toppar som vi ser här. Och det har då följts av motsvarande lägre bottnar, och jag anser att det här är en fallande trendkanal. Om det visar sig att den här nivån här borta blir en ny högre botten än den som vi ser här, så kommer det naturligtvis att vara ett positivt tecken som eventuellt då indikerar att vi på sikt kommer få ett utbrott upp från den här trendkanalen. Men så länge vi ser att vi får nya lägre bottnar och nya lägre toppar, så tror jag fortfarande att det är mer som talar för fortsatt fallande kurser än att köparna som sagt är på väg att suga upp säljtrycket.